Jag typ, ja. Mm. Gud, vilken lame början. Ja, ja. Tänkte att jag gör ett videoinlägg istället för att skriva, för att min blogg är så jävla tråkig. Fattar inte varför ni bevakar min blogg. Men ja, allt är roligare med videoinlägg, så ja. Ibland funkar den där uppe. Ja. Min helg är slut, kan jag väl säga. För att min lilla gulleprutt, han har åkt hem. För en sådär 35 minuter sedan. Ja, typ. Ja. Det var jättemysigt. Trevligt. Blött. Nej. Vi har inte gjort någonting som vanligt. Nej, men vi har bastat. Vi har badat och vi har spelat. Vi har ätit och vi har eldat. Och sovit. Ja. Det har varit trevligt. Yes. Ja. Det var väl egentligen vad det jag tänkte säga. Berätta vad jag har gjort. Vad som har hänt. Att jag saknar jobb. Det kliar mellan mina ben. Det är inte så kul. Den här blir fett lång nu, så ja. Jag ska stänga av. Men det var det. Yes. Ja, men hej då.